Hej, välkomna till ny YouTube med mig Fristin. Idag ska vi köra lite så här. Jag ska rengöra lite mitt rum, jag ska städa, organisera, göra ordning och kanske slänga mig lite saker som inte används längre. Eftersom att vissa gillar verkligen se det organisera, se det fint och redo och klart och boom, bam, bam, bam. Så det ska ni få se idag. Så ni är hjärtligt välkomna när vi ska börja med mitt sminkbord här och börja resa ut saker som jag aldrig använt och kommer aldrig använda. Så häng med! Och jag har lite som en organisation. Liksom här ligger alla borstar och här ligger allt överflödigt och sen här ställer man inte saker liksom. Och här ligger alla hårprodukter. Den jag vet till exempel, nu ska vi se. Den här är tom, varför har jag sparat den? Den är inte tom. Den är tom, alltså liksom, jag har så mycket saker som är tomma. Den fast, det är någon parfym här. Det är någon parfym här. Lite kvar. En tom parfym, varför har jag sparat den för? Så bye på väg. Så liksom här är jag jättedört och sparat. Det här är bara en tom förpackning för fransar och sådär topp som man använder för att ta bort smink. Men liksom bara, det här var det här. It's dirty, don't use me. En typ gammal, ett års gammalt mascara, bye för dig. Och sen likadant ibland har jag för lat så liksom jag har suttit och vässat pennor och sånt här istället för att typ göra direkt i papperskorgen så ligger precis här. Men bara hallå, det är precis här Fredrik, varför är det så lat där? Men vad ska man göra om 100 år? Det är sånt man är tyvärr. Och det är bland annat att jag ska testa sig ifall någon av mina kompisar vill ha det där foundation i puderformen som att jag har torr och jag absolut inte använda den men jag trodde den när jag var yngre, liksom så dum som jag var. Sen så jag även hittat 2 produkter här som inte ser min och Sabrina så jag ska gå upp till henne helt enkelt och inte vet att jag ska kasta dem. Det är även 2 stycken kontorpaletter, den ena är från Makeup Revolution och den andra är från NYX men liksom de är fina men liksom jag använder dem aldrig. Liksom då kanske någon annan får lite bättre nytta av dem. Sedan en sån här korrigerande palettgrej, liksom den är typ trasig så liksom spegeln har lossnat. Men liksom, nej jag använder aldrig så här olika färger för att korrigera, liksom that's not my shit. Och sen även 3 stycken paletter, en som är från H&M, en som är från W7 och sen en från Smashbox. Grejen är att de är fina på sin lilla vis, men H&M så är det så mycket fallout. 7:an är alltså den, alltså jag vet inte hur länge jag haft den, alltså jag är rädd för det. Och den här double exposure, den är jättekul, cool eftersom att så fort en färg blir blöt så ändrar den antagligen egenskap eller färg. Men! Jag har aldrig tyckt om paletten. Nej. Dock sak vi ska göra så med till exempel den här borsten. Aldrig använt så bye! Och då är det bara dags för våra sminkborstar så att de ska hålla på med nu. Och som ni ser så har det genast mycket tommare, inte så mycket även de små för som att de små är lite mer fästa vid när de här vid de mellan och de större som jag har haft, utan små mellan större. Liksom här har funnits massor som ni kan se här och då är det bara kolla och se ifall de vill ha dem, annars bara bye på er. Och så här blir slutresultatet liksom mycket finare, mycket mer space, det sista som är kvar bara det där glaset liksom var jag där med 100 år. Liksom jag har gjort av mig med borstar som inte ens använder och då tar de bara under plats. Jag använder av mig saker som är slut, liksom jag hade handkräm som var slut, jag hade hårspray som var slut, liksom varför ska jag kvar det då? Nej! Det tycker jag är konstigt och onödigt, så nu känner jag att vi drar oss mot sängen för att då så ska vi vika tvätt och bara harmonisera oss efter vi har gjort klart detta. För just det här med vika tvätt tycker jag är ganska harmoniskt, man sitter och minchar och marschar och viker och bara sitter och tar det lugnt och har det som visst för sig själv. Men det är dock för panik över, man hittar en strumpa där och en annan strumpa där och en strumpa där och ingenting är lika med varandra, så sitter man där och bara... Men... Vi löser detta tillsammans, så häng med och vik lite tvätt med mig. Det är därför det är så bra med sådana här strumpor, till exempel den här har en grön markering i sig och den här har en rosa markering i sig. Vi tar inte riktigt om ni ser markeringarna, men jag kan försöka visa lite så här. Och då vet vi till exempel att grön och rosa, no, utan det är grön och grön, rosa, grå, vilka färger du har, så hittar du allt. Eller till exempel om det står någonting på dem, står det Cooper på några så vet att alltid alla Cooper ska vara med varandra. Så det är lite bra så här kännetecken i alla fall, så häng med.
Och när man viker tvätt så kan man vika olika. Till exempel, som ni vet inte om ni märker om ni ser det nu, men jag viker alltid smått. Jag har börjat med kalsonger och strumpor och de t-shirt jag hittar ut. Och de här tröjor och byxor och skjortor. Allt är bara, det är stort. Så jag börjar alltid med det små. Och liksom, det, man kan se det på olika vis. Ifall man börjar med det stora så har man bara små saker. Men jag tycker ju oftast att det, jag gillar att ha de här stora sakerna. För att se vad någonting händer. Och då gillar jag kvar. Och det sista ser man bara, och sen är allting klart och slut, men liksom, alla får göra som precis som de vill. Liksom, det är hur jag viker min tvätt för det bästa. Sen så gör jag inte alltid samma, ofta så börjar jag faktiskt med det minsta. Och sen sitter man här och bara marschar strumpor och bara njuta, fint, Sen bara kör vi med de större och större och större. Då kommer mina svarta strumpor, jag tänker lite såhär, whatever, liksom de svarta och svarta förutom att liksom de alla är svarta, det är samma storlek, vad gör de? Jag har en som har något mönster på sig, alltså, jag har inga som har något mönster på sig, men liksom, jag brukar tänka lite mer, nej. Men de vita är mer såhär, liksom, de vita har jag olika storlekar, olika människor, alla sitter och formar, liksom, mina svarta har jag endast till jobb. Jag avskyr svarta strumpor, jag gillar inte svarta strumpor, det är bara för jobbigt att svarta strumpor, annars älskar jag mina vita ankelstrumpor. Så svarta har jag endast till jobb, så då blir det lite bara, nej. Och nu när vi är klart kvart så har jag ju massor med skjortor kvar. Jag ska göra er lugna och säkra. Ja, jag kommer fixa dem, men de hänger ju på galgar så det fick inte vika dem. Så vi ska göra det alldeles strax. Så häng med! Jag är en liten dirty boy ibland för att jag är så lat av mig. Jag har två fina tvättkvargar här, men ibland så har jag rent tvätt i dem. Då kommer inte regna i sin smutsiga tvätt. Då har jag en hög här som ni ser. Så nu ska vi bara sitta och sortera. Och lägga allting där det ska vara så att vi kan tvätta det här någon dag. Så häng med! Och jag har direkt ingen så jättestor sortering utan jag har svart och färgat. Och sen så har jag vitt och det är liksom hur jag sorterar min tvätt. Så jag kommer att förstås också bara, grått och färgat kulört och prickigt randigt vad gulärt. Och bara nej, svart och färgat. Och vitt. That's my shit. Lätt vika och hänga in sånt tvätt. Och så snyver den här, den är typ full. Och den här är lite halvtom sånt. Imorgon ska vi tvätta svart. Så häng med det för du ska ändå blogga. Och jag har ju lite organiserat här i min garderob som jag ska visa er. Först så har vi här. Här har vi alla jobbkläder som ska hänga, sen så har vi lite jobbtröja där uppe. Och sedan här i mittgarderoben så har vi alla skjortor, vinteraccessoarer och längst ner så ligger det bara random shit jag inte har någon annanstans som har dem på. Och sedan här i sista garderoben så har vi sängkläder, vanliga kläder, vi har badkläder, tjocktröjor, jeans i olika format. Sen har vi byxor här och det ligger tjocktröjor under men de ska ligga där. Nu ska vi se, flytta på er så att det blir bra. Tröjor, sen så har vi t-shirtar här. Och sen där har vi ingenting. Och sen längst ner, jag vet inte om ni ser, men där ligger mina väskor. Så att vi har ett system. Så nu ska vi bara få in allting på rätt system. Och här utanför rummet så har jag lite min byrå här där jag lägger alla underkläder och strumpor i den här. Så att den ligger tyvärr utanför rummet men det gör så att mitt rum får så mycket mer plats och blir nice. Och att jag inte har den här som nattduksbord men jag löser det på något annat vis senare. Och det var hur jag har rengjort mitt rum. Vi har både rengjort skrivbordet för det var jättekaos. Vi har vikt tvätt, vi har inte in tvätt och nu så är allting klart och donat och nu ska jag få göra mat. Det var allting för idag. Ha en fin fortsatt dag, så här så syns vi i nästa video. Puss och kram.